miljon kubikmeter stadsvatten, 140 000 megawattimmar fjärrvärme och 30 000 megawattimmar kyla. Varje år förbrukas stora mängder energi och resurser vid Region Stockholm vårdfastigheter. Dessa resurser flödar in i de komplexa VVS-installationer som är byggda för att vara funktionella, ha lång hållbarhet och som ska vara så driftsäkert som möjligt att verksamhet aldrig äventyras. Det ska vara helt enkelt vara effektiv och tryggt, dygnet runt och året runt. I detta stora sammanhang kommer jag in, Véronique Mossier, VVS-ingenjör och specialist VVS på Locum. VVS är en förkortning som betyder värme, ventilation och sanitet. Idag inkluderas också kyla. Ventilation innebär att vi tvingar in uteluft, som ibland kallas för frisk luft, in i byggnader. Den filtreras, den värms upp eller kyls ner. I en vårdbyggnad det krävs rätt mängd luft i varje enskild rum för att säkerställa att man har bra luftkvalitet inomhus. Och högst krav ställs på ventilation på operationssalar. Sanitet innefattar alla tappvattenledningar och avloppsledningar. På vårdbyggnader det handlar inte bara om badrum och kök. Det handlar också om till exempel sterilcentralen och rehabiliteringsbassäng som förbrukar stora mängd vatten. Värme handlar om att få en behaglig inomhusklimat och att det blir lagom varmt i huset. Kyla har blivit allt viktigare på senare år. Dels för att vården använder mer och mer utrustning som kräver kyla, som till exempel MR-kameror. Och dels för att de varmare somrar har lyft upp frågan om komfortkyla inomhus i vårdbyggnader. Min roll handlar ofta om att omvandla vårdens ord och behov till siffror och vetenskapliga fakta för att vi och våra leverantörer ska kunna konstruera och styra VVS-installationer. Det kan vara rätt komplicerat när till exempel luften behöver avfuktas för en OP-sal. Vi genomför både korta små byggprojekt och stora projekt som kan ta mer än 5 år från att behov identifieras tills bygget är klart. Och den här tidsperspektivet är en viktig parameter som behöver bevakas under hela processen för att vårdens behov ständigt utvecklas. Som specialist tar jag förvaltare, projektledare och våra leverantörer. Och det är viktigt att säkerställa att vi har alla samma bild av en färdig funktion och kommunikation är nyckel. Jag trivs på Locum för det blir mitt sätt att bidra till en samhällsviktig verksamhet och det gör att mitt jobb blir meningsfullt. När man har förmånen att jobba med kompetenta, engagerade och roliga kollegor, då trivs man verkligen på jobbet.